Hallå allesammans! Swizowififar! Och välkomna till en ny skådbildervideo Det var ett väldigt lång tid sedan jag gjorde en skådbildervideo jag kommer faktiskt inte ens ihåg. Men nu kommer det en ny, för att eh, jag har sålt alla mina spelare för att min förra serie är färdig och jag har köpt... Jag vet inte hur jag ska kalla det, mitt drömlag, men eh, det är ungefär mitt drömlag för de pengarna jag har. Men i mål har vi eh, Salvatore Syrigu, väldigt, väldigt bra eh, målvakt eh, för 1500 coins, 1, 92 gör väldigt många bra saves eller vad man säger, väldigt många bra räddningar. Eh, vår första mittback är eh, Thiago Silva, eh, jag köpte honom för 103 000 coins, eh, 9 matcher, 1 mål. Eh, men han är inte, man använder dem inte för att göra mål precis, utan man använder honom för att han är en riktigt bra försvarare med väldigt bra tempo, väldigt, extremt bra försvar och han är, han är en väldigt, väldigt bra spelare. Och har faktiskt ett väldigt också väldigt bra långskott, eh, det var inte så jag gjorde mål men ändå. Men sen har vi Flip Santana, tre mål på åtta matcher. Så han fick faktiskt ett rött kort i eh, en av matcherna. vilket inte var det bästa men han är en riktigt bra spelare på hörner, 84 huvudspel, 77 försvar, 81 tempo. 1,94 också, så båda de här försvararna över 80 tempo är över 1,80 långa. Och sen var våran högerback, eh, Philip Lahm, väldigt, väldigt bra spelare. 82 tempo, 82 dribbling, 82 försvar, 82 passning, väldigt mycket 82 där. Men jag tycker han här borde få en uppgradering till Fifa 14 som kommer snart. Eh, jag tycker han ska vara 88 eller 89 Jag tror inte 89 är lite för mycket, men 88. han har haft en extremt bra säsong. Okej, okay, han är 30 år snart, men ändå väldigt, väldigt bra spelare, 87 overall där. Eh, sen har vi eh, Marcelo Vireira da Silva, också en helt okej okay spelare, köpte han för 22 000 coins, han är dyrare än lam fast han är sämre overall. 83 tempo, 67 skott, vilket är väldigt, väldigt bra. 80 passning, och 83 blir 80 försvar och 70 spel. Jag tycker faktiskt att han här borde ha forsa for skills eller vad man säger. Eh, för att han, han jag vet inte riktigt om han gör så jättemycket skills eh, på planen, eh, alltså när han spelar, men jag har sett väldigt många videos. Han brukar göra ganska mycket skills, han bör ha 4 Om Daniel Alves kanal, det tycker jag Marcelo också ska ha det. Men ja. ja. våran första centermit är eh, Kaka, som gör att Marcelo och Kaka får 100% full kemi för att de är från samma, samma liga, samma land och samma lag, vilket är riktigt nice. Men Kaká heter egentligen Ricardo Isicsson dos Santos. Liete. Väldigt långa brasilianska namn, men det brukar han de faktiskt heta. Han har 73 tempo, 81 skott, 81 passning, 85 dribbling, 41 försvar, 50 huvudspel. Fyra i fel fot, fyra i finter, 1.86 och han är 32 nu va? Ja. Eller 31 menar jag. Uh, jag köpte han för 9200 och ni tänker oj vad dyrt det är för Kaká, han är ju inte så dyr annars. Men det är bara för att han är en centermitt i en 4-3 och då blir han alltid dyrare. För, man måste, för att uh, cent cent central office mitt i centermitt kostar ungefär 7 8000 Men vår centrala centermitt är Ramirez och han är en väldigt, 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 väldigt bra spelare. 88 tempo, 82 dribbling, 68 skott menar jag. 79 passning, 76 försvar, 72 huvudspel. 1,80 lång, så han är inte kort, men han är ändå extremt snabb, väldigt bra försvar, ett mål på 9 matcher. Men Ramirez är en helt annan spelare. Det är inte mål du vill göra med honom, det är att han, han, går till, han kämpar tillbaka, fram och tillbaka hela tiden. Väldigt, väldigt bra spelare. Och sen var det sista centermitten, ni såg säkert redan vem det var, det är inte Chantom, utan det är Gundogan Eh, Ilkay Gundogan han är säkert eh, halvturkisk för att det ser ut som ett turkisk namn fast han är från Tyskland. För det finns väldigt mycket eh, turkar eller vad man säger i Tyskland. Jag vet inte riktigt. Men han har också 4 stjärnor i fel fot, 4 i finter. Eh, han är 1,80 lång precis som jag tror Ramirez också är 1,80. Jepp. Han har 84 tempo, 85 dribbling, 72 skott, 80 passning, 67 försvar, 66 huvudspel. Jag ville köpa hans form men jag hade faktiskt inte råd. Eh, för att hans inform kostade 150 000 vilket är väldigt dyrt men jag tror han skulle vara riktigt bra. Men det är lika bra att inte ha några inform i laget. Men våran högerytter är Theo Walcott. 96 tempo, 80 dribbling, 70 skott, 71 passning. Många säger att han bara är tempo eller pace abuse som man säger. Men jag tycker faktiskt att han är mer än det. För jag tycker att han är väldigt bra på att dribbla med bollen, helt okej skott. Och jag hoppas verkligen få en uppgradering till Fifa 14 för att han har haft en väldigt bra säsong, gjort många mål och eh, han är en av de anledningar varför Arsenal kom till fjärdeplatsen. Men jag måste bara visa en spelare först och det är eh, silverspelaren Routledge. Förlåt att ni såg anfallande. men det gör inte så mycket. Han, här, han använde jag i början i två matcher. Men jag tycker inte om honom faktiskt. Jag tycker han, han var inte snabb. Han har fyra stjärn. Jag fick inte fyra flinter, i fel fot. Men han var inte den spelaren jag ville ha och eh, Wayne han är, han, eller vad man säger, han är helt okej okay, men inte lika bra som Walcott. Men anfallaren såg ni redan och det är Agbong Lahore och jag är väldigt, jag är inte stolt att använda honom men jag har faktiskt aldrig, aldrig använt honom på denna FIFA för att han har varit väldigt, väldigt dyr och för 120 000 så är det verkligen dyrt men det är, jag vill inte svära men det är värt det, är så säger jag bara. 93 tempo, 72 skott, 6-6 passning, 74 dribbling, 76 utspel. Han är lång, han är jätte, och han har ett extremt bra skott. Alla som använt honom vet att hans 72 skott borde egentligen var 87 -skotten och sånt. Han är en av de bästa skotten jag någonsin använt faktiskt som silverspelare. Riktigt bra. Men våran högerrytter, eller vänsterrytter menar jag, alla vet nog vem det är. Det är Cristiano Ronaldo. Eh, antagligen den bästa spelaren på hela Fifa. Kanske inte på riktigt, Messi är fortfarande bättre. Men jag tycker Christian Ronaldo är helt överlägsen på Fifa. 9 matcher, 9 mål, riktigt nice. Och han har spelat väldigt många matcher för andra klubbar, vilket också är nice. Jag köpte honom för 1,1 miljoner. Och han har 92 tempo, 92 dribbling, 90 skott, 80 passning, 87 spel En play review kommer komma på Christian Ronaldo snart. Det är bara för er att vänta. Men det här kommer att vara ett laget, jag tror jag kommer göra en serie det runt detta laget på något sätt. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra, men jag tror jag ska försöka göra... Eh, ungefär Ronaldos väg till 100 mål och sånt. Eh, vi får se, eh, skriv gärna i kommentarerna när jag ska göra det. Om ni vill det, så skriv gärna det i kommentarerna. Så kommer jag göra det, men om inte folk vill det eller vad man säger, då kommer jag inte göra det. Men det här laget kostar ungefär 1,5 miljoner. Det har ett par dyra spelare, men egentligen är det bara tre stycken dyra spelare som tar upp nästan hela budgeten och sen är det bara ett par halvdyra som Lam och Marcelo. Men jag hoppas att ni tar om den här skådbilden. Nästa video kommer antagligen bli en player review på Ronaldo eller vad som helst. Men jag hoppas att ni såg detta och vi ses. Hej då.